Jag jobbar som sjuksköterska på Karolinska sjukhuset, lungmedicin. Och det är min vardag. Så här är det. Men sen är jag ju också från Somalia. Har en annan land. Så jag känner att jag skulle gärna vilja göra en insats som sjuksköterska i Somalia. Det låter farligt. Fast det finns Somalia du inte känner till. Ja, nu är jag här igen. Alltid lycklig när jag kommer hit. Första plats jag kommer efter jag har landat. Packningen är så när jag kommer hit. Känns jättebra. Känns naturligt. Vi sågs av en tillfällighet på sjukhuset där hemma. Och Ayaan pratade om det andra Somalia. Om det utan krig och kaos. Om det som kallas Somaliland. Hon ville visa oss något. Kanske få Sverige och Somalia att hänga ihop en aning. وحير سكن ان كور مرنا دين كوراليا وسلامنا هنا ديره هذا معا او في عنا وصلنا قنده وكنا الرجل سيدشكنا ستيب باي ستيب ده هرمرك ودن كان كددالنا ان سفن اوكي بنت احمد Nice to meet you. Thank you. Sjukhusdirektören hälsar snabbt. Viktigare besök väntar. En italiensk kirurg ska göra en insats. Kom här. So we are working. You are working. You already. Yes. Sunday. How are the plans? That Sunday we start operating. Already. Yeah. Sira. Kvinnokliniken ligger mitt emot, för det här jag brukar vara den här avdelningen där de opererar eller gör kejsarsnitt. Kejsarsnitt sker där. Kvinnan förflyttas över dit om barnet mår bra tillsammans. Om barnet behöver liksom lite stabilitet, då går man till andra sidan där barnkliniken är. Jag lär mig otroligt mycket här. Det behövs inte mycket medel för att få ett sår att läka. Alltså det lilla som jag har gjort förr i tiden, men man har gått ifrån det så mycket i Sverige, så jag vet inte, det är så mycket plåster. Allting ska vara väldigt kliniskt, men ändå lyckas vi inte få såren att läka lika fint som de gör här. Jag blir helt fascinerad. Här är chefen. Det är hon som har koll på att folk jobbar och sköter sig och kommer i tid och går i tid. Ayaan känner många här sedan förr och brukar rycka in när det behövs personal. Jag tycker det viktigaste för mig, om jag ska vara lite egoistisk, jag känner att jag gör någonting här. Det behöver inte vara jättestora grejer, men vara med på utvecklingen och hjälpa till på det sättet man kan. Och ute på gatan, där hon inte känner någon, är stämningen avspänd. Alla tycks vilja visa landets bästa sida. Han säger, fråga mig om landet, jag kan svara. Det här är Somaliland. Det är en plats som nästan ingen känner till. Ett land som knappt existerar, skulle man kunna säga. Somalia, visst, det har vi hört talas om. Om terrorn, om kriget, om eländet nere i södern. Det har varit på nyheterna ofta. Men den här norra delen, som försökt i över 25 år och faktiskt lyckats hålla fred, det har världen knappt brytt sig om överhuvudtaget. Men vi tänker i alla fall berätta både om konflikternas Somalia nere i södern, men också om freden och lugnet i ett annat Somalia, det som heter Somaliland. Ja, det första jag gör när jag landat och vilat ut, så tar jag en promenad genom stan, handlar lite sötsaker, tittar marknaden, vad är det som är nytt. Ja, och sen tar man en promenad och pratar med folket. Ingen känner mig och jag känner inte dem heller, men språket är ju så berikt och alla känner sig, alltså man är släktingar alla som har. När jag råkar vara här på Ramadan, Bengt, den här heliga månadens tid, då går jag ofta till den här moskén.
Jag antar att just nu så är det inget du saknar från Sverige direkt. Nej, inte första veckorna. Då njuter jag verkligen av det här. Men sen kan det komma lite, du vet. Jag har ju bott största delen av mitt liv i Sverige, så självklart. Men jag skulle jättegärna vilja ha en kombination av Sverige här också. Så därför har jag bjudit hit många vänner, jag har bjudit hit kollegor. Alla vill och alla är intresserade, men ingen har vågat ta steget. Kan förstå också, för jag vågar själv inte åka till södra Somalia. Huvudstaden Hargeisa totalt förstördes i inbördeskriget på 80-talet. Men nu växer höghusen upp för att hysa en del av den miljon invånare som bor här. En stillsam oas i ett oroligt hörn av världen. Jag är ju född och uppvuxen i södra Somalia, så att jag har blivit kär i den här staden. Verkligen. Det är den Somalia jag känner igen mig som barn. Känner du dig trygg? Väldigt trygg. Jag kan promenera här 3 på natten och aldrig skulle känna mig hotad på något sätt. Men du åker hit och du åker inte till södern? Jag har inte vågat åka till söder sedan inbördeskriget, och det är ju en dröm en vacker dag. Men just nu känner jag att jag vågar inte. Maybe one of the passport maybe is supposed to be wrong. But listen, That's man. why I send you again. And I said, what's this copy of the passport? But this is like a new city, right? With this new airport building. Yeah, new airport. Yeah. Okay, so we have to quickly get out of here, right? Yeah. Okay. Ja, men det är ganska kul att vara tillbaka ändå. Nu börjar man känna igen sig när man kommer utanför den nybyggda flygplatsen. Det här är 5:e gången jag är i Mogadishu. Första gången, augusti 2011, var de västra och norra delarna en spökstad. De östra och södra ett enda stort flyktingläger. Terrorgruppen Al-Shabaab hade precis körts bort av den afrikanska fredsstyrkan AMISOM och den somaliska regeringsarmén. Idag pulserar Mogadishu av energi, liv och hopp. Här på Lido Beach brukade Al-Shabaab halshugga eller stympa misshagliga individer efter fredagsbönen. Idag är stämningen mera avspänd. Och några som har gjort den här scenen på Lido Beach möjlig är de unga soldaterna i den somaliska armén. How are you doing? Are we going to go in our car or? Do you rather go in our car? I'd rather go in your car, right? Okay, we're just still working on a few things, so we can go in this car. När Iman Elman var 6 år mördades hennes pappa. Iman, hennes mor och systrar flydde till Kanada, men som 19-åring återvände hon, blev yrkessoldat i den somaliska armén och avancerade till kapten. När vi möter henne är hon på väg att samla ihop soldater för att attackera terrorgruppen Al-Shabaab. What did you have to do in order to get that kind of respect? I had to start from the bottom up. I had to earn my respect from every single one of them. They know that at the end of the day, if anything was to happen, that I'm not going to just get on a flight and go back to where I came from. They know that. If you really do, then they're going to get disappointed. I've been through many situations where I felt like I wanted to leave. I've had, my vehicle has been hit with an IED. I've lost an entire, my entire group. I don't call them necessarily my security. I call them my friends because, we eat, live together on a daily basis. We're together 24 hours. Fortfarande är Mogadishu en osäker stad. Här syns de taggiga resterna av det utbombade Syl Hotel. Här dödades 15 personer i en självmordsattack från Al-Shabaab så sent som i februari i år. Terrorattacker mot hotell, utlänningar och politiker sker nästan varje vecka. Och hela tiden rastlösa konvojer med tungt beväpnade poliser och soldater. This was only the beginning.
The beginning of what? The beginning of this whole revolution of, you know... The beginning of what? Of this whole, you know, I feel like we're in a part of a revolution now where it's like we are getting Somalia back to what it was. We were fighting on top of these buildings, you know, that are now shops. You know, people don't know how many soldiers we lost just to get to this junction here. And then get to the next one the next day. And then get to the next one after that. Hi. No. Give me a second here. dadkan iska raafi waxaan ka rabaa xaafadda ma taqaanta oo X-Control oo degantiin ayaa horta baaritaan lagu wadaa ninka hadda naga haraa nafan ku qorso holo kala tawaye baaritaan xaafadaas ugu sameynaa xaafadaas waxay rabaan dadkii dhammaan meesha joogaan in maxay ahayd soo dad wax bay shisheeyeen nimanka nabasugida waa taqaanta dhibkooda wixii dhalinyarada ka tuman aan aqoon u lahayn hala qabto saasan ka rabnaa I watched a vehicle like this right in front of me with all these boys that I told them to get onto this vehicle, you know, explode right in front of me because they landed on a landmine. It does scare me at times. And I do feel bad. I do have a conscience. I feel bad that I feel sometimes I'm responsible for it, but it's a decision, you know, it's a struggle that we have to make because if somebody doesn't do it, who is going to do it? You know, when we're talking about rebuilding Somalia, let us not forget who got us to where we are now today. It's them that allows people to rebuild these buildings. It's these soldiers that allow people to invest back into their country because at the end of the day, no one's going to give up their European or Swedish passport to come to a country that is so insecure and that they're going to lose their life for. Operationen, säger Iman, är för farlig för att vi ska få följa med. Så medan hon och hennes soldater väntar på klartecken att sätta igång skiljs vi i den vackra solnedgången före budet om ett mörkare och farligare Mogadishu. I look at them and I look at my situation and it's incomparable. They're not able to just drop everything and leave. And that's just the reality. But now they have a whole new idea of they thought that I was physically unable to do what they could. They thought I would hear the most strangest things. And they were like, well, and I remember Googling female bodybuilders to show them, you know, look how strong she is, you know. I showed them women that were partaking in, you know, athletic women. Just to kind of, and this was surprising to them. They're like, wow, she can really run. She's really lifting weights. And then they see me, and then I'm showing them day by day, you know. What about family, kids? It's a question I get asked from these group of boys all the time. You're not gonna, because they expect you as a girl to just, you don't want to get married, you don't have kids. I do, but I wanna have it when hopefully Somalia is peaceful and secure. Yeah, hopefully. It seems it's going to take a while. A very long time. Probably, by then my ovaries probably won't function. Most likely. It's always room for adoption. You have to be optimistic. You just have to laugh at some of, you know, the circumstance of it. I laugh sometimes because it surprises me too. I never thought when I was in high school that I'd be in this situation. Dags för frukost och den här gången serveras det här inne. Och här ligger frukosten. Hello, morning. Det är kamellever som gäller till frukost om man har råd. Det här är exklusivt. Och gott. Ganska kraftig smak. Igår var det getlever. Skulle det gå snett med kamellevern i magen finns det ju alltid apotek. Ett svenskt apotek. Rhoda Elmi från Göteborg öppnade eget helt enkelt. Och du har det här inne? Det är här inne. Jag ska visa dig om du följer med. Där ja. Det är precis. Här är apoteket. Första gången jag kom till Somaliland så hade jag med mig min son. Det visade sig att när han blev sjuk
och vi gick till läkare så fick han fel medicin. Eftersom jag är apotekare, här behövs min insats. Och då började jag med den tanken att en apotek, svensk modell, det är vad Somaliland behöver. Och så kunde Roda Elmi garantera rätt förvaring, att inget är gammalt och att innehållet stämmer med vad som står på paketet. Hon är också Somalilands representant i Sverige och har förklaringar till lugnet här i norr och kaoset i söder. Somaliland stod till exempel under brittisk kontroll sedan 1800-talet, medan resten av Somalia var mer kolonialt styrt direkt av Italien. Och det finns fler förklaringar till skillnaderna. Här, vi har ett system som bygger på att man har dialog, man kompromissar. Och det har man ärvt. Och det tror jag att det är det som gör att man skiljer sig från Somalia, som har svårare med det. När självständigheten kom 1960 gick man visserligen samman i ett stor Somalia. Men under Siad Barres militärdiktatur ångrade sig Somaliland och ville skiljas från södern. Men det kunde inte Somalia acceptera, och det gjorde att Somaliland började sakta men säkert befinna sig i gerillatrörelse eller krig mot den regimen som var i Somalia då, i slutet av 80-talet. Men det var länge sedan nu. Idag är det kommers som gäller. Guldet och sedelbuntarna ligger framme. Samtidigt som många idag gör affärer via mobilen. Man swishar pengar hit och dit. Plötsliga kliv i utvecklingen. Också för de som säljer katt, eller jad som den centralstimulerande växten heter här. Den man tuggar för att få ett amfetaminliknande rus. Ett knippe är en dagsranson och katt är nästan vanligare än kaffe. Även här säljs det jad och man kan betala med mobilen. Som säd, överföring, snabba affärer. Men sen är det med. Ja, vi går. Wadan kan la yaxaysinaya walaal dadka laakiin isla ma fahmayaan. Haha. Ilaahay hana haat. Många kritiker. Ja, väldigt kritisk. Tycker att vi bara kommer här och ger till oss och tror att vi är något. Men de vill ha betalt för det arbetet. Alltså de tycker de har kämpat hårt. Vi bara kommer här och europeer och tror att vi kan bara filma, ta det vi behöver och sen göra program. Så det är lite missnöje. Ingen public service här precis. Ja. Men vi får göra så gott vi kan. Någon måste ju komma ut med informationen. Kvinnorna säljer katt och männen dricker te. Ja. Men tänker du någonting på kvinnans ställning i Somaliland? Jag förstår att kvinnor ska vara lite tillbakadragen. De ska vara lite försiktiga. Helst inte sticka ut. Men som sagt, även som barn när jag bodde i Mogadishu så hade jag inte den bilden av kvinnan. Och jag är uppvuxen i en kvinnomiljö där alla kvinnor är starka och individer och liksom har starka röster. Så att jag lever som jag vill leva. Jag liksom försöker anpassa mig med klädstil och så att det inte blir mycket reaktioner. Men absolut, jag säger vad jag tycker och tänker. Vi kör ner mot kusten. Somaliland är fattigt. Man lever främst av sin boskap. Men hamnen i staden Berbera ska byggas ut av Dubai och bli en port till den stora etiopiska marknaden. Och så finns här de milslånga stränderna som en dag skulle kunna bli ett turistparadis. Om bara lugnet får bestå. Ja, اسمي شوي. اسودي. كم عين وبريديا.
dee waddankaynu iibinayna waxbay baranayaan ya may Somaliland qadiyada ka jirtay fiican waanu ka hadlaynaa marka adigu qadiyadaas waa bandhigtaa Soomaa ya de hadda safiirkeena meeyay ha qof walba shaqadiisa waa halkan nabadgelyo inay safe ahado regional sahel all safe all regional ika safe karaya nabadan ku joogno laakiin anaga waa ilaalin oo nabadan joogno Ilaahay bana siiyay laakiin kuna waxa tiin dad nabad sugayaasha wadanka How's the situation today? It's good. Everything is okay? Everything's fine. No problem? No problem. Somaliland safe. Okay, safe. Sahel safe. No problem. All situation is good. Very good. No problem. Okay. Thank you. Okay, brother. Okay. Mursal bale ana. Mursal madobe. Brother way brush wanaagsan. Du älskar de här åsnorna, va? Ska du ta hem en? Aje. وين السلام قبله هاي guryahan mar walba waan isweydiiyaa maxay albaabada soo uga gaaban yihiin way degeen dulkii baa degay okay kaliga mise familiga godan ma kaliga mise adii caruurtaada ma sha Allah ilaahay in barakeeyo aye noo soo duceeya insha Allah aye Somaliländarna är stolta över sina fria godkända val till parlamentet och den fredliga rotationen på presidentposten. Och klanledarna har suttit i ett överhus och kompromissat istället för att starta konflikter. Somaliland är ett positivt exempel på Afrikas horn där diktatur och terror är vanligare än fred och frihet. Här finns ingen terrorgrupp som Al-Shabaab, men det blir inget internationellt erkännande för det och människor flyr fattigdomen. Jag har ju funnits i 25 år och försökt lappa ihop landet och försöka gå fram och utvecklas. Men vi får inget gehör från internationellt håll. Och jag tror det bidrar att många unga vill lämna Somaliland. På grund av att det finns inga jobb. Hade man erkänt Somalia idag, kan jag tycka, så skulle den möjligheten bli, framtiden skulle se mycket annorlunda ut. Jag är säker på att hade det varit elände, hade det varit terrorverksamhet här, du skulle få mycket mer uppmärksamhet. So tell me now, why is it such a traffic jam here now? You know, I was told now, and the president now is going somewhere. Actually, when he's going to move somewhere, so the military police, they're always sealing off the road until he's passing. Sakta men säkert kommer de tillbaka, somalierna i diasporan. Och bland dem en göteborgare, idag chef för Somalias enda Coca-Cola-bryggeri. Men vägen dit, till stadsdelen Yakshid, går genom delar av stan som inte är säkra för oss, två vitskallar. Så vi sitter bakom tonade rutor med stränga order om att inte rulla ner fönsterrutorna. För här någonstans, mellan rucklen, finns den fruktade terrorgruppen Al-Shabaab. 2011, and they didn't go all of them because some of cells still remained here, but you cannot see them that they're moving around or with their technicalists. But I remember when they were controlling this part of city by they were not invisible, but now they are invisible. You cannot see, but they are still melting the people. But they're using with pistols or secret killing or ambushes or explosions. This is what they're doing in the Syria now. Ja, vad frågar du mig? Hur många anställda som jobbar här? Ja, vi har anställt ungefär 300 plus. Det måste vara en av de största fabrikerna här. Det här är största fabriken i hela Somalia. Det är den största i hela Somalia? Hela Somalia. Jaha. Ja. Det här är den största. Just idag är fabriken stängd för underhåll och reparationer. You're calibrating the machine so that you will be sure that it works.
Du är en del av diasporan som har valt att komma tillbaka. Vad skiljer dig från de som väljer att stanna kvar? Det är moden och det är viljan att komma tillbaka. Och sen att man har självförtroende att man kan förändra någonting. Det är det som skiljer. Om jag är i Sverige, det enda som jag kan göra är ju att vara att söka en anställning, jobba. Men att komma här, jag kan bygga på någonting. Jag kan bidra till någonting. Jag kan anställa själv folk. Och det är det som är skillnaden. Att vara anställd hos en företag eller att anställa folk. Det är tusentals som har kommit. Och de bästa affärerna som du ser, de företagarna som du ser utifrån Mogadishu här, de flesta ägs ju av diaspora somalier. Vare sig de har kommit från Skandinavien eller Nordamerika eller England eller sånt. Nomader som dricker Coca-Cola, yes. Eller hur? Ja. Det är bara somalier som kan förändra Somalia. Jag har de internationella samfundet kan hjälpa till. Men de kan inte förändra Somalias situation. Ta den alltså gift. Du menar att jag får den här? Ta den. Fantastiskt, tack snälla. Va? Vilken fantastisk tavla. Tack. La mer qu'on voit danser le long du golfe clair a des reflets d'argent. La mer, des reflets changeants. Senaste åren har jag funderat på att jag verkligen vill komma hem till Somalia. Eller Somaliland. Jag kom i 91 och var väldigt välkomnande. Det var en annan ton till migranter eller utlänningar överhuvudtaget. Senaste åren känner jag faktiskt inte den välkommande. Det känns att både äldre och yngre kan uttrycka sig hur de vill. Ibland direkt och ibland indirekt rasism. Och det tär ju på en för att jag trodde verkligen att jag var en del av svenska samhället. Vissa är raka och frågar, äldre män, lite bittra. De brukar säga så här, är du från Somalia? Ja, jag är inte van med att somalier jobbar, men ja, ni gör det. Och jag blir ju ledsen när de säger så, för att jag vet hur hårt, i alla fall i den miljö jag är uppvuxen, kvinnor kämpar, mina bröder kämpar, min man kämpar och vi är alla somalier. Så det är liksom orättvis bild. Men ju äldre jag blir så känner jag att nej, det blir bara deppigare och deppigare. Och jag är inte deppig människa. Det ska vara energi och glädje hela tiden. Oh,